Predikaren 3.3. Dräpa har sin tid och att läka har sin tid. Bryta ner har sin tid och bygga upp har sin tid. Det finns tillfällen då Gud finner skäl att pröva dig. Jag förstår att det här är svårt. Men du måste lita på Gud. Abraham litade på Gud när Gud bad honom att döda sin son. Och det här är samma sak. Att döda någon är naturligtvis väldigt, väldigt svårt. Men du tror väl på Gud? Om Gud bad dig att döda någon, varför skulle du inte göra det? Du måste finna kraft i Gud. Du kan göra det här. Du kan.